Tjenare och välkommen till ännu en video. Idag så är det dags för Nyköpingsborren 2021. Det är andra året i rad som den här tävlingen hålls. Förra året gick det ju som bekant rätt så bra för mig. Så vi får se hur det går i år. I år håller tävlingen på i 5 timmar mellan 10 och 3. Så det finns gott om tid att fånga fina abborrar. Men vi får se lite hur det här går. Jag ska ta och cykla bort till starten. Och sen är det dags att börja fiska. Inrapporterad och klar här. Nu väntar vi bara på att starten ska gå. Nu börjar bli fiskesugen här. Först gäller det att cykla till platsen först så man får den utan att man behöver trängas. Ja, det här ska bli kul. Yes, jag hann först i platsen. Vi ser om det kommer fler här. Nej! Tävlingens första fisk av fel art. Vad är det frågan om? Alltså, en id. Det här var ju inte det vad jag ville ha. Bra. Nu. Riktigt liten, men det är min första abborre för tävlingen. Oj, vad mörkt. Full papper efter 21 minuter. Det är ändå bra. Nu måste jag bara fånga lite större. De har varit väldigt små, men jag har nått på spåren i alla fall. Det här var ju lite störst hittills. Uppgradering 25, 73 totalt där. Det känns ju bra att de har mätbräda upp till 60 cm. Man vet ju aldrig hur stor fisk man kan fånga här. Hittills så är jag nära den gränsen, alltså det börjar närma sig. Nu har jag 75 cm, 3 på 25, ändå hyfsat för att ha fiskat i 2 timmar. Huvudsakliga delen av tävlingen är kvar, så det finns gott om tid att uppgradera. Så nu i pausen här tänkte jag att jag smäller i med en liten packad macka. Och sen fortsätter vi fiska. Mm. Det här är fint. Vad är det här för något? Här kan inte vara en abborre. Ja, görs.
En gös. Ja. Jag har testat runt lite och fiskat på olika ställen, men har inte gett något. Känns sådär faktiskt. 75 cm på mina tre längsta. Det är väl okej, men jag tror inte att det räcker till någon vinst i alla fall. Så jag tror jag ska åka tillbaka mot min första plats och fortsätta där helt enkelt. Det var ju några som fick hyggliga abborrar där tidigare, så jag tror inte man måste flytta sig så mycket. Vilken döda abborre där. Ja, den här känns hygglig. Vart var den döda abborre? Där. Den här är fin. Ja, bra. Den här är uppgradering. Nej, kanske inte. Men härligt. Ändå. Äntligen blev det en uppgradering. En 27, så nu ligger jag på 77 cm. Exakt en timme kvar att fiska, så har ju tid att dra några riktigt fina abborrar och det verkar stå lite fisk här, så nu ska jag fortsätta köra in i kaklet. Men tänk, det här är något stort. Det här kan inte vara en abborre. Ja, den här känns stor. Ja, den är fin. Ja, den är hygglig. Eller jag kanske kan gå ner här bara. Fin gös. Den här är ju rätt så hygglig storlek på ändå för att vara här. Fightade ordentligt bra. Hoppades att det var en stor abborre först. Men sen blev det så här lugn som bara en gös brukar vara. Så kände jag att okej, det här var något helt annat. Men nu släpper vi tillbaka och hoppas att jag kan få en till abborre innan tävlingen är slut. Okej grabbar, nu vill jag ha en fångstrapportering. Vad har ni fått? 76 cm har jag fått. Och jag har fått två på 28 och en på 26, så det är på 82 cm sammanlagt. Det är bra resultat alltså, 82, det är nästan så det skulle kunna räcka till vinst i juniorklassen. Får vi se. Grymt jobbat, nu fiskar vi på här. Sista kastet blev lite fiasko. Jag sitter fast. Nu är det färdigt fiskat. Dags att åka till prisutdelningen och inrapporteringen. Sådär ja, det gick ju helt okej för mig på den här tävlingen. Jag fick 77 cm på mina tre längsta abborrar. Det är ju inga direkta stora fiskar, jag vet. Men förra året så vann jag juniorklassen på 79. Det är hyfsat för den här platsen och det är hyfsat för den här tävlingen tycker jag. Men i år så visade det sig att standarden för hur många centimeter man kan vinna på
hade höjts ganska mycket och vinnaren i seniorklassen hade över metern på sina tre längsta abborrar. Och juniorklassen vanns av en kille som hade 83 cm. Så jag var ju inte jättelångt ifrån, men det räckte inte hela vägen helt enkelt. Även om det inte räckte till pallplats eller vinst i år så var det en väldigt rolig dag det här. Och jag tycker att arrangemanget var alldeles fantastiskt. Jag hoppas verkligen att det blir en Nyköpingsborren 2022. Det är riktigt kul att tävla i abborrfiske och speciellt kul är det att tävla på hemmaplan. Och det är kul att se att det finns ett sådant intresse för abborrfiske även här i min hemstad Nyköping. Så nu blir det nog ännu mer fiske här framöver, så håll utkik på kanalen efter det. Och tack så mycket för att du tittade på den här videon och hoppas du gillade den. Gilla och prenumerera gärna så ses vi nästa vecka. Skitfiske på er!